Ja, nu säger jag be att få berätta om det elektriska. I en sån här liten så drar den 60 watt. Så den som var rädd om att inte tända för många på en gång, för det är lätt att bli tänd. Jag kände ett tös igår. Ja, jag ska inte berätta om det nu. Och elspisen som var ännu mer rädd om, för e-platta drar 1000 watt. Ja, så har den då igång alla fyra så blir det 4300 watt. För det håller naturligtvis glömt ett år att stänga ut då tv medan vi lagar maten. Ja. Det är mycket med det elektriska, men just nu är det lite, så vi får spara tills vårfloden kommer och släcka ner. Vad mörkt det blev. Har jag gjort fel nu igen? Vi bevarar fastlandet för elransonering samt Öland och Gotland.